är den 4 december och här står jag och har det minst juligaste i bakgrunden, nämligen fotbolls-VM. Men skit i det, här har jag en julöl istället och idag så fick det bli en ganska trevlig winter ale från Majornas bryggeri i Göteborg. Och ingen direkt koppling till Majorna i dagens lucka i övrigt vad gäller quizdeltagarna. Men jag kan verkligen rekommendera att kila förbi Majornas bryggeri. Jättemysigt ställe tyckte jag den gången jag var där och besökte. Så jag hoppas komma dit och snacka lite med dem också på film någon gång framöver. Kanske ska jag med dem nästa år, vi får se. Men idag så har vi 4 stycken deltagare som verkligen kommer från hela landet. Vi har ju Johan ifrån Rai som vi hittar här i Skåne. Dessutom så har vi Fredrik ifrån Nynäshamns ångbryggeri och så har vi Jocke från Bottenviken uppe i Luleå. Och den fjärde deltagaren i gruppen, ja det är den här. Så, då har vi Peter här som är en av de som har skrivit, eller den kanske som skriver flest böcker om öl. Ja, men jag tror jag nog. Så du känns som en riktigt het kandidat att på quizet. Och plocka hem quizet här. Okay. Vi får se, det kan ju komma vad som helst. Ja. Men allt är ölrelaterat i någon form. Men, men det är väldigt blandat. Okay. Men precis, Peter Eronsson som har skrivit en mängd böcker om öl. Vi får väl se om det är en liten fördel att ta sig vidare från den här gruppen. Men vi börjar med den första frågan i den här gruppen. Och det är också 5 helt nya frågor mot de 2 första dagarna här. Så den första frågan är, vilket av följande dansband har inte släppt en egen öl? Striplers, Thorleifs, Arvingarna eller Lars Christers? Och så här svarade de. Eller Lars Christers. Striplers. Thorleifs. Jag skulle säga Thorleifs då. Ja, där hade vi 2 olika svar. Vi hade ju både Thorleifs och Striplers där. Och jag kan säga att Lars Christers, ja det är Mora Bryggeri, har gjort Lars Christers stufföl. Och Arvingarna, ja det var ju Odd Island som släppte en öl med dem. Men vilka har då rätt? Är det Striplers eller är det Thorleifs som inte har släppt en egen öl? Ja, de som inte har en egen öl, det är Thorleifs. För Striplers släppte en lager med Northern Brewers för något år sedan ungefär, tror jag. Så 2 poäng utdelas, 1 till Fredrik och 1 till Peter Eronsson. Nästa fråga. Från vilken stad kommer bryggeriet Idlewild? Oh. Pass. Pass. Ja, Fredrik och Johan har inte en susning, men Jocke och Peter, de har full koll på denna. Kommer bryggeriet Idlewild? Jönköping. Jönköping. Så nu är Peter upp i ledningen med 2 poäng. Johan, 0 poäng. Kom igen nu. Nu måste du sätta en fråga här snart för att hänga med i racet. Och Jocke och Fredrik har 1 poäng var. Nästa fråga är, vilket bryggeri har den här loggan? Den här loggan? Oh. Det ska man ju kunna. Jag säger My Dog Morris. Va? My Dog Morris? Nej, aldrig hört talas om det bryggeriet, Peter. Tror inte det existerar.
Men de andra, de har full koll på att det är... Lagunitas. Den var svår. Är den bekant? Lagunitas. Lagunitas. Nej, vi säger det. Ja. Lagunitas? Ja, vi säger det. Så. Såklart att det är Lagunitas Brewing som har den där loggan. Bra Johan, poäng till dig. Poäng till Fredrik och poäng till Jocke. Så nu har vi då helt jämnt upp i toppen mellan Jocke, Fredrik och Peter här inför fråga nummer 4. Och det är, vad heter öl på finska? Amen. En. Har du druckit en Karo någon gång? Ja då, både Karo och Lappinkulta, ja. Nu står du helt still här. Jag har också beställt öl på finska massa gånger. Nej, jag får passa här också. Nej, men det är Pivo. Nej, Johan, det är tjeckiska som Pivo. Vi ska se vad Fredrik svarar. På finska, det kan jag ju. Ullit. Vad sa du? Vad sa jag? Ja, vad sa du för någonting? Ja, hörde du vad jag sa? Ja, jag hörde. Ullit. Okej. Nej, tyvärr Fredrik. Jag kan inte ge dig rätt för ullit. Det är... Du har inte riktigt vokalerna med dig där. För det rätta svaret, ja, det får vi från Jocke och från Peter. Ullit. Ja. Ålut. Vad sa du? Ålut. Ålut heter det såklart. Ålut heter öl på finska. Ja, det är ju nu då helt jämnt emellan Jocke och Peter här. Men Fredrik kan fortfarande blanda sig i striden här om han är spot on på utslagsfrågan. För den ger ju också poäng. Och... den handlar om hur mycket kostar den billigaste ölen som just nu finns i Systembolagets sortiment. Och då pratar vi om en burk eller en flaska. Och för akademins skull så börjar vi med Johan. 8,90. Mm, lite i överkant där. Vi kollar på Fredrik. Åh, är inte det typ 6 och... 90 eller 6,80. Åh, vad kan det vara? 6,90 säger jag. Ja, Fredrik är ju spot on. 6,90 kostar den. Vilket betyder att Fredrik har också 3 poäng här nu. Och just nu i semifinal. Men vi ska se vad Jocke svarar. Sortiment. 6,90. Se där. Jocke är också spot on. Så... då har vi ju Jocke just nu i semifinal. 4 poäng till han nu så. Då avgörs det med Peter Eronssons sista svar. Har han koll på vad den billigaste ölen kostar? Pris per burk eller flaska? 6,90. Det hade han. 6,90 kostar den. Den Holba som kostar det. Tjeckiska Holba, en pilsner. Jag tror man måste beställa 24 pack dock just nu för att kunna köpa den på beställningssortimentet. Men det finns ju vissa butiker som kanske har den i sitt sortiment. Och det här gav ju då en slutställning att vi har 2 stycken på 4 poäng. Både Peter Eronsson och Jocke från Bottenviken. Och båda har ju samma svar på utslagsfrågan också. Så vi har inte kunnat skilja dem just nu. Så vi får helt enkelt avvakta lite med att se vem som tar sig till semifinal. Det blir så att båda kommer få göra upp i andra chansen istället. För där kommer en ny utslagsfråga där vi samlar de bästa tvåorna. Men först då så får ju då Peter och Jocke duellera mot varandra i den andra chansen-luckan.
för att se vem som tar sig vidare till semifinal. Så ja, tyvärr Peter och Jocke, ni var alldeles för bra. Så ni får ge till tåls några dagar till innan vi ser vem som av er som vinner den här grundomgången. Så skål på er och så ses vi imorgon igen. Och då blir det den fjärde grundomgången.